Kia Ceed Premium Edition har allt redan från start. Parkeringssensor, sportfront, USB och iPod-anslutning, regnsensor, dieselmotor, aluminiumfälgar. En miljöbil med hela 7 års nybilsgaranti. Vafa Bil, din bilaffär. Välkomna till femte delen av slutspelstudion på vf.se. Vi sitter här på måndagen och Färjestad har 1-3 i underläge mot Brynäs i den här semifinalserien på väg att bli utslagna. Jag har Jakob Järpegård och Johan Eriksson som vanligt vid min sida och vi ska diskutera lite Färjestads chanser och kunna vända på det här och lite annat smått och gott i den här slutspelstudion. Jakob, Färjestad, kan de gå till final efter ett sånt här underläge? Nej, det tror jag inte. Och anledningen är att Brynäs har fler spelare som överpresterar i förhållande till vad Färjestad har. Det är ganska klassiskt med lag i mästerskap, i slutspel och sådär. Man behöver ett par spelare som spelar lite över sin förmåga för att kunna gå långt. Jag tänker framförallt kanske på en sån som Simon Löv i Brynäs som kom in igår och gjorde en jättebra match. Joakim Rodin satte ett väldigt, väldigt viktigt mål. Ganska anonym spelare men som har blivit bättre under slutspelet. Vi kan se på Färjestad i fjol där Magnus Nygren kom från ingenstans och blev superviktig. Och jag tror det är där skillnaden ligger just nu, att Brynäs har fått fler av sina lite sämre spelare att prestera, medan Färjestad har spelare som Joakim Hilding, som Aromin Sterner har kommit in nu och ett par till som inte riktigt, ja, de gör väl habila insatser men de har inte tagit det där klivet i slutspelet som krävs. Färjestad blir alltså nollat här i Löfbergs Lilla Arena på söndagen. Det måste ju svida extra mycket såklart, men tar det slut redan på imorgon eller kan det fortsätta? Ja, om Brynäs kan fortsätta där de har gjort väldigt bra, att när Färjestad väl får tryck i anfallszon, de långa byterna som de har skapat där nere, så har de ändå bara cirkulerat ute i sarghörnen väldigt mycket. Så värst mycket heta avslut har de inte kommit till. Det har varit Peppe Lund som ibland har lyckats bryta sig loss in från kanten och ta in. Och då har han fått kanonläge, men hans problem är att han ofta i de lägena inte gör mål. Vi kan ju höra lite vad assisterande lagkaptenen Sanny Lindström och tränaren Leif Karlsson har att säga inför morgondagen. Vi ska se till att ta den här serien hem till Karlstad igen. Det är en bra utmaning för oss och ett läge vi måste älska. 1-3 underläge har hänt 3 gånger i historien att lag har vänt. Du är en av kaptenerna i Färjestad nu. Hur ingjuter man mod i killarna att ni faktiskt kommer att göra den här gången? Ja, men det arbetet inleddes redan efter matchen igår. Vi spelarna hade snack med varandra där vi sa att trots att läget är som det är så är det vidöppet, det är så vi måste se det. Och det är ett läge och jag sa det efter matchen, det finns nog 25 spelare i Stockholm som hade bytt tröja med oss just nu och för vara i den här situationen. Det är en fantastisk utmaning vi har framför oss. Den kommer bli tuff, men 3 raka matcher kommer vi inte vinna, utan nu vinner vi en match här och sen får man blicka vidare. Och man börjar tänka att nu måste vi vinna 3 raka matcher, det är en klyscha, men då tror jag det blir för stor uppförsbacke. Men steg 1 är här och gör en jäkligt bra match i Gävle, och det tycker jag, de 2 matcherna innan har vi trots att spela bra gjort det bra där och vi har alla möjligheter att vinna där. Kampen att vilja vinna insidan som man säger för att få ett bra avslutsläge, det var inte riktigt där igår och det krävs för att göra mål på Brynäs, de är duktiga att försvara sig. Det har ju varit väldigt mycket skador och även avstängningar i Färjestad nu under semifinalserien. Vi har Kristoffer Nilstorp, Per Åslund, Jonas Frögren skadades igår, Hannes Hyvinen är avstängd. Det är tunga pjäser som saknas och det är klart att det påverkar Färjestad. Du har senaste nytt om läget inför morgondagen? Precis, Per Åslund har tränat här bakom oss för fullt idag och de räknar nog med, han kommer åka med till Gävle och det verkar som att det är troligt att han spelar. Jonas Frögren var inte på is på träningen, han var uppe på sjukhuset och undersöktes för skadan han ådrog sig här på söndagen, och 50-50 säger Mattias Hell om spel där, och 50-50 skulle jag säga betyder typ 80-20, så jag tror inte Frögren spelar imorgon, men han åker nog med till Gävle.
Kristoffer Berglund och Christian Berglund var inte på is. De ska dock vara spelklara. Det var bara att de ville köra off ice. Sen har vi torpet då. Då kan vi höra vad Erik Granqvist har att säga. För han ville själv inte uttala sig efter träningen idag. Utan det var Granqvist som förde hans talan. Kristoffer Nilstorp var på is idag. Hur är läget med honom? Ja, vi har ju varit ärliga från dag ett och sagt att det är dag för dag. Och i början var det ju... Eftersom skadan på Onina var så stark så gick det inte att spela. Ifall det hade varit match idag, hade han varit aktuell för spel idag? Ja, det är väldigt svårt att säga. Jag är glad att PV såg jättebra ut på träning idag. Att torpet kunde vara med och köra alla övningar. Jag spekulerar ingenting om det hade varit match idag. Utan vi tar matchen imorgon och allt fokus är på matchen imorgon. Att alla kan göra sina roller till 100%. Och som sagt, vi ska tillbaka till att spela lagmaskiner Färjestadsspel, inte en och en här och där, utan förhoppningsvis är alla tillgängliga och Leffe kan välja att formera laget som han vill. Ja, vi återstår ju att se då om Kristoffer Nilstorp och Jonas Frögen kan spela tisdagens femte semifinal, och utan de lär det väl bli otroligt mycket tuffare för Färjestad givetvis. Vi går över på helgens larvigaste blir det, för vi hade ju veckans larvigaste förra torsdagen här, så att Jakob har hittat helgens larvigaste. Vi kör helgens larvigaste den här gången, och den här gången kör vi lite mer generellt. Ingen spelare blir uthängd, men snacket om domarna börjar bli lite tröttsamt. Jag måste säga att jag tycker att domarna har hållit en ganska bra nivå. Man kan såklart plocka ut vissa enstaka situationer hit och dit. Sundqvist, huvudtackling på Bastiansen borde kanske ha varit en utvisning. Och så vidare, och så vidare. Men det är väl det här snacket som aldrig riktigt vill ta slut. Och vi får väl ta på oss lite själva, vi som jobbar i mediebranschen. Det är lätt att få spelare och tränare att säga någonting annat än klyschor om man pratar om domarna kanske. Men det börjar bli ganska tröttsamt. Man ser båda lagens fans skylla ifrån sig på domaren. Det är domarens fel. Brynäs-spelarna filmar. Färjestad-spelarna bara hakar. Och så vidare, och så vidare. Och jag läste någonting ganska intressant av Ronny Johansson här på hockeysverige.se, som också har tröttnat lite på domardebatten. När han satt och kollade på en kvalseriematch, så såg han väl ett eller två misstag som domaren gjorde kanske. Och sen så, för skojs skull, så för att jämföra lite, så satt han sig och började räkna misstagen som ett av lagens första backpar gjorde. Och det tog väl inte så lång tid innan han hade kommit bra bit. Och då han räknade felpassningar, missade skott. Och i andra perioden la han ner, för då han kommit upp i över 20 misstag. Och det är från ett backpar. Och det säger lite grann. Alltså, det är ute på den här isen, så det är mycket misstag. Och domarna kanske gör 2-3. De blir jäkligt synliga liksom. Men tagga ner lite. Ja, det är inte domarnas fel att Färjestad inte lyckades göra mål i söndags till exempel, och det är inte domarnas fel den gången som Brynäs förlorade mot Färjestad. Så släpp snacket, domardebatten börjar bli lite larvig. Det blir dock faktiskt även idag efter träningen lite snack om domarna där, och Leif Karlsson blir lite påställd och så. Det är faktiskt, han hade en vettig poäng en sak. Och han menar, han var inte så mycket kritisk till domarinsatserna i match till match, utan snarare då över att han saknade en jämn nivå, att det blev lite för hattigt, att det byts lite för mycket domare. Och hans förslag, han sa att jag förstår att man inte kan ha samma domare varje match en hel serie, de måste också få vila. Men hans förslag var 3 domare som tillsammans rullar på en matchserie. Så man utser 3 domare, de dömer Färjestad Brynäs alla semifinaler, de dömer AIK Skellefteå alla semifinaler. Så får de köra eller döma 2 matcher, vila en, döma 2, vila en. Så det låter faktiskt som ett ganska vettigt förslag. Ja, då lämnar vi domardebatten och så kan vi blicka lite framåt. Vi blickar inte mot tisdag, utan vi blickar mot nästa säsong här, och det spekuleras ju friskt fram och tillbaka hur Färjestadstrupperna står ska se ut. Jonas Frögren bland annat har ju KHL-erbjudanden och kan försvinna. Martin Chevs är inte klar för en förlängning än, även om det diskuteras ett 3-årskontrakt. Kristoffer Berglund har ett utgående kontrakt, och vi har även juniorbackarna Jonas Brodin och Oskar Klebom som kanske kan försvinna till Nordamerika, och ytterligare några spelare som kan försvinna från det här laget. Och på väg in så finns det ju 2 klara namn då, i Ole Christian Tollefsen, Modo, som inte de har gått ut med officiellt att han är klar, men han ryktas på väg hit. Och även poängstarke backen Christopher Lee som spelar i Adler Mannheim. Johan, vad säger du om just Lee där? Skulle det vara en back som Färjestad behöver? Nu ska vi
ärligt erkänna att jag ser aldrig tysk hockey och jag har aldrig sett Karn spela hockey. Så på det sättet, jag kan se på hans siffror att han har gjort mycket mål och han har producerat en hel del assist. En vänsterfattad. Och en vänsterfattad back som producerar, jag har inte Färjestad haft sin gärna Niskala, var här och lekte forward från backplats. Så, och vi har just det att målskyttet och produktionen från backsidan har ju varit ett problem för Färjestad. De har haft problem att producera. Men du hade siffrorna där på vad det var. Vi har alltså i grundserien så var det 20 av 124 mål av backar och i slutspelet har varit 5 av 27. Mm. Så det belyser ju ett problem. Man behöver ha lite avlastning från backar som kan fylla på och kan producera. Även där, så en poängstark back, även fall i tyska ligan, så vi såg Mattis Olim, han gjorde mycket poäng i tyska ligan, kom till Frölunda och fortsatte producera, så det är ingen dålig liga på det sättet, så det kan säkert vara ett bra nyförvärv. Tror du att alla de här Frögren, Kjevs, Klebom, K. Berglund och Brodin försvinner? Nej, jag tror nog inte att alla försvinner, men ja, Frögren känns väl som förlorad. Ja, det verkar som att han plockar nog gärna in några KL-miljoner innan han plockar ut motorcykeln ur garaget på heltid, så att säga. Sen är det alltid svårt att spekulera kring Brodin och Klebom så där. Det är knappast de som bestämmer där, utan det är Minnesota som styr i Brodins fall och det är Edmonton som styr i Kleboms fall. Brodin tror jag försvinner. Jag tror att han kommer plockas över och han gick tidigt i draften. Det var ett första val och de har profilerat honom och de har mycket unga spelare i Minnesota på väg upp, så jag tror att de vill börja bygga den grunden. Klevbom har ju pratat med oss tidigare och sagt att han inte är så intresserad av att spela i AHL. Jag kan tänka mig att han kanske gör en Mattias Ekholm, åker över, testar lite och kommer tillbaka. Eller så är han här en hel säsong, vilket skulle vara väldigt nyttigt. Se bara Jakob Silverberg, hur bra det kan vara att stanna ett år till elitserien. Tollefsen då, som ersättare till Frögren, är det likvärdigt eller? Det känns väl som att de i stort sett har gjort en copy-paste på Jonas Frögren och letat efter någon som är precis likadan. Och dessutom i rätt ålder, och det snackas om att det är Norge-kopplingen här, att det betyder närmare hem för honom och med alla norrmännen här och så det känns som en väldigt vettig värvning ifall det är så. Dock så tror jag att även om han skriver på för Färjestad och de kan presentera honom, så finns det en rejäl NHL-varning på honom till nästa säsong. Nashville vill ju köpa ut honom även efter att fönstret hade stängt, eller sista gångsdatumet för övergången till Nordamerika hade stängt i fjol från Modo, och Modo sa då nej. Så även ropa inte hej fall han presenteras som Färjestad-spelare och står här med ett tvåårskontrakt och en grön tröja på sig. Det kan mycket väl bli att han åker över ändå. Ja, oavsett om Färjestad åker ut ur slutspelet här imorgon så kommer det vara en spännande silly season ändå. Även om det kanske inte händer lika mycket som det har gjort de senaste säsongerna. Vi får väl se om vi återkommer med slutspelstudion. Det kan ha varit den sista. Det har varit väldigt kul i alla fall hittills. Och ni får givetvis fortsätta hänga med i VF på alla våra kanaler. På papper och webb och hockeybloggen givetvis. Vi tackar för oss för den här gången. Och får vi se om vi ses igen. Hej då! Kia Ceed Premium Edition har allt, redan från start. Parkeringssensor. Sportfront. USB och iPod-anslutning. Regnsensor. Dieselmotor. Aluminiumfälgar. En miljöbil med hela 7 års nybilsgaranti. Vafa Bil, din bilaffär.